Ända sedan barnsben har jag varit intresserad av kläder. Jag är uppvuxen i en teaterns värld där flärd och uttryck var en viktig del av vardagen. Här började kärleken till det kreativa och drömmen som stylist. Många människor är duktiga på stil, men få har öga för detaljer. För en perfektionist som jag är det helt avgörande. För mig som stylist är detaljerna allt. I mitt yrke har jag möjlighet att förstärka sidan, plocka fram egenskaper och ge ett nytt uttryck. Det är det jag tycker är roligast och det är också det som jag är bäst på. Allt skräddarsys efter kundens behov för att uppnå det perfekta resultatet.